Objetivo foi chegou nem o trete en pyramid med kvadratisk basyta har en höjd som är lika med basytans omkrets. Så det ska vara kvadratisk basyta. Så den här är lika stor som den där, lika lång som den där, som vi kallar A där. A också. Omkretsen av basyta är lika med 4 multiplicerar med A. Längden heter det. Höjden, vad säger den? Har en höjd som är lika med basytans omkrets. Så det betyder att om jag ska ta en höjd här, kanske jag kan ta en annan penna så att ni ser. Så. Och det är också 4A, höjden då. Bestäm basytans längd samt pyramidens höjd om vi vet att volymen är 100 kubikdecimeter. Okej? Så om jag kan göra så här nu då. Så om det här är A, hälften av den är 0,5 A. Okej? Jag vet inte om det är viktigt just nu. Men vi börjar. Volym är lika med B, stort B multiplicerar med H, dividerar med 3. Stort B är basytans area, så 4A. Nej. Förlåt. Basytans area är A multiplicerar med A och sen höjden är 4A, dividerar med 3. Så har vi 4A upphöjt till 3, dividerar med 3. Och det ska vara 100, va? Är det? Ja. 100 kubikdecimeter. Så om vi multiplicerar båda led med 3. Så har vi 300. Är lika med 4a upphöjt till 3. Den här är 1. Dividerar med 4. Dividerar med 4. För a upphöjt till 3 är. Vad blir det? 150, 75 kubik. Vad blir den och den här nu? Kubikdecimeter, decimeter fortfarande. Tar vi rutan ur, så har vi tredje rutan ur, inte bara rutan ur. Jag glömmer det hela tiden. Så har vi A här. Tredje rutan ur av 75 är ungefär 4,2, men jag skriver det exakta, därför är jag inte klar. Tredje roten ur 75 decimeter. Så är det så. Nu ska vi räkna bestämbarsidans, alltså A. Och det är den här det exakta. Och då har vi höjden är lika med 4A. Så 4 multiplicerar med tredje roten ur 75 decimeter. Det exakta. Vill man veta ungefär? Det är ungefär 4,2. 4,2 decimeter. Höjden är multiplicerar med 4. Det är 16,9 decimeter.